Ja, men hej och välkommen tillbaks till Motor Mania Garage. Kanske ni funderar varför jag har så gula fina kläder på mig. Jo, Sibylla since 1932. Det är ju så här, Sibylla och jänkare och våran bilkultur, det hör ju ihop tycker jag. Det är ju så, vem har inte stått och hängt på en Sibylla en sen natt efter en cruising och väntat på en superstarburgare till exempel? Det är nog några av er som har gjort det. Jag har i alla fall gjort det många gånger vet jag. Nu är det så att nu kan du dessutom vänta på en raggarburgare, för de har börjat med en helt ny burgare som heter raggarburgare. Så att de är våran partner i kanalen numera. Men vidare till dagens avsnitt. Ni kommer ihåg för 2 veckor sedan, då var vi på Tierp och skulle åka dragracing med Dennis Andersson i ProStreet-klassen. Vi fick ju vara med där en bra stund, men sen händer det ju någonting. Som du gör i dragracing ibland så går det ju sönder, och det gjorde det för Dennis redan på fredag. Men eftersom helgen var lång så knallar vi över till ett annat team, och då knallar vi naturligtvis över till ett större och värre team. Häng med nu, för nu ska vi åka ProMod. Vi ska följa Mats Eriksson lite grann och se han som kör sin 56a Ford i ProMod. Så ska vi kolla lite grann hur det är att köra en sån bil, och han ska förklara skillnaderna till exempel. Spännande. Ja, det vart ju lite haveri för vår kompis Dennis där, så då får vi väl lära oss titta vad ni håller på med istället då kanske. Ja, du kan ju visa lite grann, berätta hur en ProMod-bil fungerar. Precis, för du kör lite större klass än han. Han kör ProStreet. Ja. Men du heter alltså Mats Eriksson. Jag heter Mats Eriksson. Och jag har väl hållit på med dragracing ganska länge kan man säga. Ja, hur länge då? Ja, jag började på att bygga min första bil som jag tävlade med 1978. Så jag började gymnasiet och bygga den bilen kan man säga. Det var en Ford Falcon. En svart den kommer jag ihåg. En svart Ford Falcon 1978 som var ett totalt fiasko. För en tävling i Hudik, det var ju totalt. Man var ju entusiastisk. Men, men så var så det. Så det var ju ingen mening egentligen. Om utan, inte jag minns fel så har den varit med i Wheels. Ja, den var med i Wheels. Den var med det på omslag. Men inte den versionen. Utan det som hände då att jag har ju lagt ner en jävla massa jobb. Då när jag var typ från 16-17 år och lagade rost. Och gjorde en riktigt fin gatbil. Ja. Jag ville ha en som gatbil, men sen när jag höll på att svetsa rosten så tänkte jag att jag ska på med stängskydd. Det var stängskydd på den tiden. Man måste ha stängskydd på bilen, annars fick man böter. Ja. Och avgassystem skulle på allting. Nej, fy fan, tänkte jag, gör ett tävlingsbil och slipper allt trams. För jag var en 62-ans Ford Falcon, och den gick absolut inte att besikta med V8. Och det var det jag ville ha då. Ja. Och det visste jag ju, men då var det tävlingsbil. Men det var ju som både 351 Cleveland och allting normalt, men den var en superfin gatbil om jag fått den kunna registrera den, som ni kan göra nu. Ja, så, precis. Så då har det varit toppen. Så en tävling, fiasko, åkte hem. Det här går ju inte, utan jag gör riktigt tävlingsbil av. Så jag skar ur det golvet, slängde på soptippen och så det vart bara faktiskt, i slutändan vart det bara taket kvar med A-stolpan ner eller stolpan runt dörren. Och sen var det plast fram, plast dörr, plast bak, hela bakändan. För det var så svårt att byta hjul på den, så vi gjorde plast bak. Och 1980, då var jag klar igen. 1984 var jag klar igen. Så då hade ju Lars-Göran föddes 1980, så då var han 4 år. Så det tog lite tid från 1988 med familj och grejer. Så jag fick ta lite på en pö. Ja, så självklart. Åkte hela säsongen 84, ja det var kaos. Hade ju, igen? Ja, jag hade ju inte råd att trimma. Det var då jag var med i Wheels. Ja. Jag var med 1985. Ja. Februari numret. Det ska vi ta fram. Ja. Och då det var Göran Bell då som. Ja. Och då visade då plockat ur Falcon hemma på gården. Så det var riktigt som där Hot Rod Magazine reportage på omslaget. Precis, det kommer jag ihåg. Skitfränt. Kommer jag ihåg. Det växt. För du vet 85 då var jag 15 bast och satt väl jag och käkade limpmacka hemma på pojkrummet och läste. Ja, visst. Jo, nej, det var fränt. Det var riktigt fränt faktiskt så. Han var ju fin bilen. Ja. Vi byggde den. Den var ju varit unik lite då för att jag byggde den. Kommer ihåg, jag var en amerikan, Don Handy heter han, som byggde typ Prostock-bilar. Ja. Det var han som jag kollade på att lågt fränt. Mm. Så att jag fick idén att jag ska bygga en riktig rörchassi. Så jag gjorde det. Och den var ju låg då istället för från först, var höga på den tiden. Ja, gatbilen vet du, då var det krisduk. Ja. För att få plats med hjulen. Transit skärmbreddare bak på den. Gamla, men nu vart det Tanus skärmkanter. Ja, okay. Ja. Och ingen skärmbredare, och sen vart det ju sänkt då. Så vart det då. Men jag hade inte råd att trimma motorn.
Det var tunnelram på den tiden med två fyrportare, men det gick inget fort. Jag åkte i Street Alter hela klassen. Då måste man ha hastighetsmätare och lyse på bilen. Det började inte fungera, men det skulle vara som en gatbil. Men de andra, de åkte ju fort som har varit med. Så jag kvalade inte in förrän jag kom till Finland, och där kom jag tvåa. Jamen. Ja, men det var tur. Ja. Och det enda tävlingen, jag hade mer pengar med mig hemma när jag åkte dit. Det var finska mark på den tiden. Okay. Varje land hade sin egen valuta på den tiden. Ja, det var lite skillnad mot det här med euron och det här. I alla fall så, det var roligt, men det var ju som lite tur. Det gick bra den gången. Och så insåg jag att säsongen slut 1984. Nej, det här går ju inte. Jag har två saker att välja på. Antingen sluta. Men nu har jag byggt en jävla frän bil. Den var väl okej. Nu måste ju satsa på motorn. Så då var det Lars-Åke Hill med hemifrån från Borlänge då. Så vi började på att klura på en 460. Vi köpte en massa topplock som vi fräste sönder och tittade. Man kunde ha ju lika sen på en 350 Cleveland, sett på avgasplattor för att höja avgaskanalen. Som jämt var problem på Ford-motorer. Men det var, kom in i vattnet och det var riktigt krångligt. Men då var det kom en norsk som heter Jan Varnäs som sa att det finns toppar i USA. Det är ett par bröder som har tagit fram topplock. Aluminium. Riktigt häftiga. Tog kontakt med dem och så byggde vi en ny motor. Och det var Sveriges största, det var 513 kubikton. Och det var riktigt jävla brutalt att bygga den där. Så 85 då var den ju klar. Ja. Men det var ju som vanligt en massa strul. Och få motorn att funka som vi ville och bilen. Så det gick ju i alla fall, men inte så fort som vi ville. Men han gick, det var en brutal skillnad mot förut. Enorm skillnad. Så det slutade med sen att så 1986 då gjorde vi en liten rockard. Då stoppade vi Bo Redin och Hermanssons Hemi Chrysler-motor. Dubbelstifts Hemi som de åkte MS med. I den lilla Falcon? I Falcon stoppade vi. I hemlighet. Och ingen visste av det där. Sen åkte vi till vår sammemite heter på Mantorp då. Det var i SM då. Ja. Standard, MS och S var uppslagen. Starta upp. Ja, vi körde faktiskt in bilen på vägen mellan Mockfjärd och Dalaflora på natten. Okej. Vi åkte in på en parkeringsplats mot älven där, mitt i natten. Jag jobbade ju hela dagen före, men vi gjorde det på natten då, för det var en lång raksträcka på vägen mellan Mockfjärd och Floda. Med en fin rastplats vid älven. Jag kommer ihåg, det stod en transit med engelska skyltar på. Och sen tror jag var en tysk husvagn eller någonting som stod där. Campinggäster? Ja, på parkeringen innan där. Och vi hade min Mersa lastbil och lassade av Falcon där. Och startade upp den mitt i natten där och varmkörde den. Först så åkte jag ut på vägen, för då skulle jag bara gasa 2000 varv tillbaka till en svarna. Ja. Först då när vi startade hoppan, då ruskade den där gardiner. Men det kom aldrig någon ut. Sen stod vi där någon timme, sen startade vi hoppan igen och åkte lite fortare på vägen. Och sen fick han svarna lite, sen gjorde de mer. Men de kom aldrig ut. De vågade inte. Jag började fundera på hur tänkte de människan. Sen lassade vi på honom, sen åkte hem och sen åkte till jobbet sen och jobbade. Ja, och så lång historia kort och idag står du här och kör provod. Nu, det är ju som fortsatt med alltihopa. Sen vart det företag och allting som har byggt upp. Ja, för du har ME Racing som de flesta känner till. Ja, det är ME Racing Service som står bak i här. Precis. Och då började jag på att bygga Kronviken och då fick jag en idé. Att Promod fanns inte 1900 eller år 2000. Utan det började på att spira fram då. Top Door Slammer som från Australien. Ja, just det. Ja, som har varit Top Door Slammer först. Och det var intressant att ha en... Idén kom från Shoebox Racing i USA. Det var G55 och sådana här bilar. Så jag ville bygga en sån bil. Men ingen hade ju någon Ford. Så jag fick ta på en... Köpte en Fanny Car-kaross av Carl Root i USA. Som har gjort en Kronvicke till Fanny Car. Och sen tänkte jag, det måste vara fränar. Istället för att ta en originalkaross och bygga om till racerbil, att man tar en Fanny Car, så gör man om den till en vanlig bil. Ja, just det. Det var mitt tankesätt. Och så var det. Körde upp en Tandebrandt uppe i Skellefteå. Så han fick ju korta ner fronten, för den var ju alldeles för lång. Ja. Och så fick han göra dörrar och allt möjligt, så att det var som en vanlig bil. Ja, visst. Fruktansvärt mycket jobb.
Men sen kommer den här formen fram sen. Så det här är en egen design då kan man säga. Så ja. Att jag har form och plugg och allting till den här bilen. Precis. Och så började jag på bygga den bilen då. Det var ju företaget som tog för mycket tid. Jag byggde bilar åt andra människor. Så Lars-Göran då, han växte upp. Så han började på bli lite vuxen. Och det tog ju 10 år att bygga den här med allt annat som jag höll på med. Så när han började på att komma upp i ålder, då kunde jag han hjälpa mig att färdigställa allihopa år 2000-2001. Vart han ju som mer färdig. Ja. Fick en massa priser för han på det var överallt. Ja. När vi ställde ut han lite. Sen började vi på att provköra lite försiktigt här och där. Och sen 2002, då var vi ju, ja då var vi till Mantorp. Och då första provturen man i Mantorp då åkte jag under 7 sekunder. Och det var lite ovanligt. Ja, just det. Alla hade inte kommit under 7 sekunder i Nej. Typ den här klassen då. Nej, men då var Håkan Nilsson och en massa sådana där. Så jag hoppade över att åka på 7 sekunder. Det har jag aldrig gjort, utan det har varit 6 sekunder på en gång. Så det gick riktigt häftigt. Så alla gjorde ju som, jag kommer inte ihåg om det var 6.98 eller vad det var. Så alla gjorde ju som high five åt LG vid startlinjen där och var wow, wow, wow. Nästa vända ut, jag tror det gick 6.70 någonting. Då var det ingen som gjorde high five. Då var vi ju farliga. Men sen sprack motorn så att vi kom inte mycket längre, utan vi fick bryta. Den sprack mitt i tusen, så att hände ingenting. Så det var ingen ras, men vi kunde inte fortsätta. Men sen var det säsongen slut. Sen kom vi tillbaka 2003. Och då började vi på åka på riktigt, som vi kallar EM då, som inte fanns riktigt. Men sen har vi kört EM sedan dess. Ja. Och det har gått rätt så bra. Nu håller de på strippen här. Ja. Men alltså 56 av Victoria in disguise. Ja. Men nog snackat. Nu är det väl dags för lite racing, va? Nu ska vi tillägga att vi kom in här i teamet nu under fredagen. Mats och gänget har faktiskt kört 2 kvalvändor. Eller nej, de missade 1 kvalvända. Så var det i morse. Bilen hann inte riktigt klart. Kvalvända nummer 2, då gick de faktiskt upp i rök. Så att den kvalvändan gick åt helsike. Jag vill ta och titta på den kvalvändan och vad det var som egentligen hände där som gjorde att de inte fick någon bra tid. Allt gick bra i burnouten. Ja, egentligen var det lite så att eftersom de missade första kvalvändan, det här är alltså Q2 som var deras första kvalvända, och vädret var lite skumt. Det var, regnet hängde i luften, det var lite kallt ute, vilket gör att motorerna mår väldigt bra. Det gjorde att man ställde på lite för häftigt och det slutade som följer. Ja, det släppte för Mats direkt, vilket faktiskt till och med syns i banan här. Det syns att däckarna börjar vibrera och hoppa så att säga. Så att det här är alltså kvalvända nummer 3 som kommer alldeles strax här. Och Mats och grabbarna håller på att byta däck här i sista sekund. För de har upptäckt en smygpunktering vad det verkar på vänster bakdäck. Så att han har som tur och har lite extra hjul med sig. Så vi kastar om bakhjul här och gör oss redo för Q3 helt enkelt. Smidigt att skruva när man kan lyfta bort hela karossen, eller hur? Ja, men som sagt, vi gör oss kvar kvalvända nummer 3 här. Bilen är redo förutom det här förädiska lite nya punkteringen. Så att vi ska snart vara klar för kvalvända nummer 3 här. Men dags att montera på karossen nu då. Det här gör man ju naturligtvis för att enkelheten att komma åt och skruva. Det underlättar ju fantastiskt att kunna kroka av hela karossbakänden på det här viset. Och sen taket och dörrar och allt annat naturligtvis. Däckbyte var alltså på grund av att innerlinen, en slags innerdäck, läckte över yttre däcket, så bytte han till kompletta hjul som ordning gjorde. Ja, men då så, då är det bara att ställa ner bilen på backen. Det händer med sådana här trycklöstdrivna domkrafter som är gjorda för chassit.
LG hänger på dörrarna här nu. Sen är det bara fronten kvar och så ska vi rulla bort till line-upen här då, till Q3. Spännande! Ja, det var en jäkla tur att han hade däck, kompletta hjul alltså, låg, så man kunde byta här i sista stunden och man upptäckte att man har pyspunkat på ett hjul. Bra att vara förberedd eller brand i alla fall, även om det blir sista minuten ibland. Ja, men som ni hörde så har ju Mats hållit på med dragracing väldigt länge. Det finns vansinnigt mycket rutin bakom den här mannen. Alltså, man kan till exempel nämna att idag är det ju standard att åka under 6 sekunder för ProMod. Så är det ju bara. Men Mats var alltså den första europé som 2009 på Hockenheim körde under 6 sekunder. Det är bara en sån sak. Då var han Europamästare samma år dessutom. Ja, men som ni hörde så är Mats driver ju sin firma, det är MI Racing. Där har han faktiskt tillsammans med SSAB varit med och utvecklat de här Ducol-rören. Ni vet, de här R8-rören som är så oerhört populära idag inom all form av racing, med att de är så lätta och starka. Ja, men all den här erfarenheten som Mats har, den har faktiskt lett till att han har fått motta en hel del utmärkelser och priser. Bland annat så har han fått ett pris som delas ut varje år av Kungliga Automobilklubben. Det heter Motorprinsens pris. Och det här har fått mottaget från kungens hand alltså, ihop med... Det är bara 25 personer som har fått det här priset någonsin. Så att bland annat Ronny Pettersson och Stig Blomqvist och Björn Valdegård och Kenny Bräck. Och så Mats Eriksson då, som har fått det för sina bedrifter inom dragracing. Det är ju faktiskt ganska enormt stor grej får man ju säga. Ja, men då är det äntligen börjar bli dags för våran tur, Q3 som sagt, och vi har ingen bra tid än, så nu gäller det att få till en bra tid. Ja, men då börjar jag på att dra ihop sig. LG slår på brandsystemet och pratar lite med Mats där. Han har ju för övrigt ett sånt där intercom-system på sig med hörlurar och mikrofon och grejer, och sen har ju Mats samma sak inne i hjälmen numera. Det är många som har börjat använda det även i mindre klasser, så att den som är framme vid stagen så att säga, jag kan prata med föraren. Det är ju väldigt praktiskt, det har man ju väldigt mycket fördelar av idag. Så det är som sagt var många som har börjat använda det, även i lägre klasser. Ja, men nu börjar på att dra ihop sig. Ja, men sådär då, då har startpersonalen gett klartecken för uppstart. Så då slår vi eld i maskin och så kör vi! Ja, sådär då, det var en schysst burnout. Nu ska vi dirigera tillbaks Mats i samma spår här. Så LG står bakom bilen medan den andra killen springer framför. Och de pratar ju med varandra om man inte kommer allihop. Och så vill man tillbaks Mats nu då i samma spår där han nysslar ner. Schysst gummi, fräscht gummi så att säga. För det som aldrig har gått på startplattan på en sån här dragracebana ska ni faktiskt ta tillfället att göra det om ni får det. För att knyt fast skorna ordentligt, annars kliver ni ur dem. Sånt bra fäste är det. Så det är liksom verkligen klister. Det är som att gå på tält. Och ändå spinner de här bilarna loss. Alltså, det är helt makalöst. Fantastiskt vilka monster det här är. Ja, LG han justerar nu höjden på wheelbars. Som det gör man inför varje race för att få det perfekt. Då har han ett färdigt verktyg som man liksom sätter på axeln där hjulet sitter. Som mäter automatiskt höjden ner till backen. Så att säga. Det här är ju för att du ska få exakt rätt chassireaktioner och grejer. Och komma iväg perfekt i starten. Ja, men nu hjälper LG fram Mats så att han kommer fram till stage. Så att säga. Du har ju fotoceller där. Han hjälper fram honom till första fotocellen. Där tänds den. Nu får Mats klara sig själv in i nästa och sen åker vi. Ja,
Ja, lite vingel där, men 6.21 duger. Det borde räcka till att kvala in, men det är långt ifrån att vinna tid. Mats har väl som bäst kört, varit nere på 5.7 tider i alla fall. Ja, men nu ska vi åka ner till banslut och hämta Mats där med bilen. Han har slagit av och står och väntar på oss nere där. Det var ju fint kvalade in för den här rundan. Nu är vi det i alla fall, så det är skönt. Ja. Vad gjorde ni för åt? Vi tog lite för mycket tändning. Ja. Vi körde lite safe. Better safe than sorry. Ja, så nu är vi inkvalade i alla fall. Men nu har vi nog mer att jobba på. Vi har för mycket tändning borta. Men nu har vi däremellan att vara. Så det är skönt. Ja, sen efter avslutat race så måste bilen kontrollvägas. Det finns ju naturligtvis en minimivikt som bilen måste väga. Man får inte vara under den och helst vill man inte vara för högt över heller. För då går det ju sakta. Ja, tydligen lär vi väga om. Det här kan ju vara problem. Jaha, säg den varan. Glädjen som varar. Trodde vi kvala in på 6.21 och sen var bilen 2 kilo, vad var det? 2 kilo för lätt. Förmodligen är problemet i däcken som de böt, att det sitter ingen innerlinen i de där däcken och där skiljer lite vikt. Shit happens, på igen. Då åker bilen isär. Ja, klockan är nu 10:12. Nästa kvalvända borde bli någon gång runt 4, klockan 4. Så det är 4 timmar på oss att fixa till det här. Ja, men förutom den vanliga kollen av motor och sådär, vi har planen att justera tändning lite grann nu då och sen justera utväxling, och det gör man i växellådan. Så nu ska växellådan plockas isär, men det hinner vi på 4 timmar, inga problem. Koppla in växellådskylare så att den kyls ner ordentligt. Extern kylare inne i trailern. Ja, men till skillnad mot till exempel Topfuel och många av de andra tyngre klasserna så behöver man faktiskt inte riva hela motorn mellan varje race på de här bilarna. Det duger faktiskt att kolla över den lite grann och se så att allting ser schysst ut, och sen är den redo för nästa race igen. Ja, skruvar man i dragracern, då hinner man liksom inte se särskilt mycket av tävlingen egentligen, utan det är bara att mecka på och försöka få grejerna i ordning där man håller på med. Det andra har man inte tid att titta på. Ja, det första man kollar på motorn, det är ventilspel helt enkelt. Det är ju ganska grundläggande som de flesta klasser faktiskt gör. Så att ändra runt motorn medan den andra rutinerat kollar alla ventiler, justerar där som behövs och ser så att allting är okej. Det är väl naturligtvis, jag ser, lite justering där behövs. Det är alltid så, lite små justeringar. Vanligt hederligt bladmått. Ja, ni vet förmodligen hur det här går till. På mindre än 10 minuter är bilen avklädd, karossen borta. Håller på att kolla ventiler. Kollar över hela bilen. Leak down test. Ett leak down test är alltså ett test man kollar hur tät cylindrarna är egentligen. Hur mycket som läcker ner i motorn förbi kolven. Trycker man i tryckluft i cylindern och får man ett värde där.
nöden har ingen lag. Ja, det är en åtgärd till att byta utväxling i växellådan. Då är det bara att plocka ur och skruva så här. Ja, men tack vare att Lenkos växellådorna är liksom gjorda för dragracing och framförallt gjorda för att skruvas med effektivt. Så att därför är det ju snabbare och enklare att ändra utväxlingar i växellådan. Då kan du byta utväxling på ettan eller på tvåan eller hur man nu vill göra. Istället för att plocka ner bakaxeln och byta utväxling, då byter du utväxling på alla växlar på en gång. Alltså. Och de här grillarna är rutinerade och har grejer, så att det här löser sig nu. Ja, klockan är nu 20:01. Växellådan är på väg ihop igen. Omdrevad och omfixad. Och just nu är kval 1 och kval 2 är turbobilar. Så det lär vi ju fixa. Eller hur Mats? När kval 1 och kval 2 är turbobilar så må vi fixa till det här. Nej, men så får det inte vara. Nej. Men vi får ju en chans till nu så vi satsar väl allt. Precis. Ingen minns en Vegas. Vinna eller försvinna. Precis. Ja, då är klockan 2. Ingen mer växellåda på golvet. Den sitter i bilen. Allting är ihopsatt igen. Bra jobbat. Ja, det var bra jobbat av grabbarna. På ungefär 2 timmar så gjorde man den normala servicen. Plus plocka isär hela växellådan, byggde om den. Svetsade på vikter så vi är uppe och dessutom åkt ner och gjort en extra koll nu så vikten stämmer. Och så var det lite tid över till lite käk också. Bara en sån sak, man lägger ju för mat i sig också. Så att nu gör sig Mats redo för sista kvalvändan här då. Vi har ju som sagt ingen kvaltid än. Så att ja, vinna eller försvinna. Nu satsar man allt på ett kort här. Det är bara full power. LG hjälper farsan på med bältet här. Det här är någonting, det är så trångt i de här bilarna att man sitter så inklämd så att det klarar man knappt av själv. Så att det är bäst att ha någon som hjälper en faktiskt och få på sig alla de där grejerna. Så att nu är vi snart färdiga. Q4. Så fort vi får ett klartecken, vi är ute och rensar lite grann i vänsterbanan. Då så, då är väntan i line-upen över och det är våran tur igen. Men samma procedur igen, gäller att hitta tillbaka i samma spår. Det här kanske känns lite konstigt egentligen med tanke på att hela banan är klistrad. Men kom ihåg att det här är en sport där det handlar om tiondelar och hundradelar. Så att det är faktiskt en viktig del det där att få det sista viktiga greppet. Men sådär, då har vi där ett pre-stage. Nu gäller det. Vinna eller försvinna. Ska vi kvala in eller ska vi få åka hem igen? Nej! Jaha, här är anledningen till att det vart stopp. Den ena har skurit ihop totalt in i växellådan här. Den är till och med varm fortfarande. Jag syns ju att jag skur ihop helt här. Så ska det vara.
Ja, men där går inte ens att få isär. Nej. Ja, just det. Sprucken har gjort det. Åh, jävlar. Så är det. Prövningar. Ja, det varit inte riktigt som vi hade tänkt oss, eller du tänkte? Nej. Vad var det som hände? Den bara tvärdog i? Ja, alla tvärdog inte, utan jag gjorde burnouten och allting kändes ju perfekt som jag skulle. Och sen började jag på att stagea in, som det heter då, att man började på att ställa sig i startposition. Ja. Och sen blinkar lampan ner där och sen när man slår man ner gasen i botten och sen släpper den där knappen jag berättade om. Ja. Och då ska ju allting bara hang, så ska man bara flyga iväg. Och det hände ingenting. Nej. Jag bara varvade till i motorn, jag släppte gasen omedelbart. Ja, jo. Ja, men det hände ju ingenting. Så att, nej. Och jag fattar ju direkt att han spann ju inte till, för då jag vet exakt hur det känns. Ja. Så att vi ganska omgående, en sprag, det är som ett Saab frihjul som vi har i den där lådan, växellådan. Precis, och LG visar med det. Totalt den, skur ihop och sprucker. Ja, exakt. Och då hör jag till saken att före den här vändan så växlar vi om växellådan för att få han lugna ner han lite. För att han var lite för ettrig före. Och då kollade han de här spraggarna och kände på dem att de var okej. Okay. Precis. Ja. Och sen gör det här och sen bara skär ihop. That's it. That's racing. Så att det är så. Så att nu är i ordning allting. Och vi är inte inkollade för egen skull. Men nu kör vi inte EM, så vi betyder ingenting. Men vi är i ordning bilen. Vi ställer oss klar i Mörbitti. Får antagligen stå nere vid starten. Och är det någon som är borta, hoppar vi in som reserv. Ja. Och då får vi vara med och åka igen. Ja. Så kan vi ställa till lite oreda kanske i EM för de som kör i. Ja, men precis. Då, alltid något. Det är en sån situation som de inte gillar. De som kör EM då, för att de gillar inte att möta oss, kan jag säga. Men de som ligger nu i lite vill fighta som EM. Det värsta man vet när man möter en som man vet kan bli riktigt snabb. Ja. Och vi blir snabb imorgon. Det hoppas vi. Nej, men vi tackar så mycket. Ja. Det var roligt att hänga med. Så vi får hoppas imorgon då. Och så håller vi tummarna. Ja, det är roligt. Det gör vi. Tack. Bra, tack. Hej. Ja, det var allt ifrån EM i dragracing på Tierp. Och ni har ju fått en liten insikt nu hur det var att vara med i ett team, eller två team. Även om vi inte gick till eliminering med någon av dem. Så här är det med dragracing. Man pressar grejerna till det yttersta och då går det sönder ibland tyvärr. Så att that's part of the game, så att säga. Så att tur finns det andra som kör som man kan kolla på. Ja, man kan ju bland annat göra det här. Stå och titta nära på toppfjol. Marken skakar, nitro i luften, 10 000 hästar. Jag kan inte ens föreställa mig hur det skulle vara att köra en sån här skapelse. Det här är ju helt galet. Flytande dynamit i tanken. Håll i er, för det här är en upplevelse. Bara för att det är så fränt så kör vi en gång till innan han viker, eller hur? Varför inte en familjekombi som man kör med framhjulslift? Fränt, eller hur? Kalla mig gärna barnslig, men jag tycker det är tokfränt när man kör på bakhjulen med bil. Det är ju stöddigt som bara den, eller hur? Men vi lär väl kolla in de andra promotbilarna också. Faktum är att den bortre bilen här, Chevellen, det är faktiskt den som gick och vann hela den här EM-tävlingen. Andreas Artursson från PPF i Avesta med sin A1-samt not för Mats då. Det är en turbobil och han vann som sagt på den här EM-tävlingen. Ja, så är det ibland. Mats får påt nästa gång igen. Men vad vore ett EM i dragracing utan en Fredde Fagerströms burnout? Enligt instruktionerna ska man börna fram till startlinjen. Det struntar han högaktningsfullt. Jag kan verkligen rekommendera att gå på de här tävlingarna. Det här är ju fantastiskt kul. Så att så länge så hoppas jag att ni kollar på nästa avsnitt av Motormania Garage. Det kommer mer härifrån. Och så kommer det mycket annat tok också. Tack för att ni tittar. Vi ses nästa gång. Hej!